Ons bed eruit. Nice. Kun je het merken? Dark Soul. Fear. Han har Dark Soul, jag antar det är hans skola. Ja, det är för jag. Mm, det ser jag. Hanga lite. Han försöker sammana demon. Hur kör du då? Ja, jag gör det. Never mind. Ja! Yeah! Yes! Oh my god! Vilken jävla VG! Fuck, du kuttade upp alla, alltså! Fuck!